Så. Det är ganska många här. Ja, det är många, så det blir några bitar. Jag tänkte... Jag vet att det inte är mitt... Alltså, jo, jag har patenterat det här sättet att steka fisk. Jag tänkte visa er, för att det här är oslagbart varenda gång. Och det är flera som har hört av sig. Hur sätter man där, gör man det? Så, och så vände. Så det är flera som har hört av sig efteråt och sa, oh, jag såg dig steka fisk och det blev så bra. Hur gjorde du det? Ja, men så här gör jag det. En tjockbottnad panna är viktigt att ha. Och det är så här, när man har fisk, få den med skinn hela tiden. Alltså när man får fisk på krogen så ser man att det är många som drar av skinnet och så slänger man det. Tänker, oh, det där går inte att äta. Det går jättebra att äta skinnet, speciellt om det är fjällat, för då blir det knapigt och gott och smakar fantastiskt. Så, är det inte fjällat så märker man det ganska snabbt. Och ja, då får man sitta och spotta lite fjäll till höger och vänster. Och det kan man ju göra om man tycker det är kul. Men när man steker fisk så är det ju många som har problem med att det fastnar i pannan, eller den är svår att hantera och jag vet inte riktigt när den ska bli färdig och gud vad det är för problem man kan ha. Så jag brukar göra så här. Ta en tjockbottnad panna, hetta upp den ordentligt och sen så saltar jag i pannan, inte på fisken. Då säger jag så mycket fisk, så mycket salt ungefär. Så det blir nog bra. Och sen tar jag lite olja. Och om det är så där att man har en torsk eller någon annan vit fisk som man vill smörsteka, då kanske inte jag plockar fram olivoljan. Utan då kanske det blir lite solrosolja eller det blir kanske lite skirat smör eller någonting sånt. Så där någonting. Du såg ungefär hur mycket olja det var. En dryg matsked kan man säga, knappt. En matsked var det. Tycker du det? Jag tycker det knappt en tesked. Alltså. Ja. Men ja, det är väldigt, väldigt lite olja i alla fall. Och anledningen till att jag tar så lite olja, det är att många gånger när man steker så ska man ha det varmt. Och olja, det vad händer när det blir för varmt? Den bränner, smör bränner innan man har hunnit få färg på fisken. Och det där är ett lite sånt dilemma som jag försöker komma runt många gånger. Och så steker du alltid på skinnsidan? På skinnsidan först, ja. Det som är skönt med detta här, så det här funkar till allt. Pilgrimsmusslor, havskräftor, torsk, gös, sill, gud vet vad den är för någonting som man vill ha en schysst yta på och kunna kontrollera. Hur viktigt är det att du har en non-stick-panna här? Eller en väldigt inkörd gjutjärnspanna? Faktiskt inte alls, skulle jag säga. Så i princip, skulle man kunna använda det här på kanske inte grill, för då ramlar det saltet emellan, men samma teknik. Det kan man göra, absolut. En av de